Hej och välkommen till en andakt ifrån Vasakåren. Mitt namn är Marcus Hammarberg. Och stycket som du just hörde är en marf som har kallats för Frälsningsarméns signaturmelodi. Den heter Den röda skölden och är skriven av Henry C. Goffin någon gång på 20-talet. Här framfördes den i ett speciellt arrangemang för Tuba Kvartett. Jag hoppas att du gillade det också. Den röda skölden just är en av Frälsningsarméns logotyper som är känd över hela världen. Du ser den där Frälsningsarméns sociala arbete är aktivt och där vi hjälper de mest utsatta i vårt samhälle. Den här marschen skrevs faktiskt för att hedra och hylla det sociala arbete som Frälsningsarmén gjorde för att stötta de allierade styrkorna under andra världskriget. Typiskt Frälsningsarmén, att finnas där behovet är som störst och ge stöd till ande, kropp och själ. Det var det vi började med i Soho slum i 1860-talets London. Och det som vi fortfarande gör idag på sociala center och kårer, EU-center, center för kvinnor, skyddande boenden, härbergen runt om i vår värld och i Stockholm. Men det där namnet, Röda skölden, vad är det för namn egentligen? Röd kan man ju fatta på något sätt, för det är ju Frälsningsarméns färg liksom. Men sköld, vadå? Vad är det vi behöver skydda oss ifrån? Färgen röd har använts i Frälsningsarméns sammanhang för att få oss att tänka på Jesu blod. Det låter ju lite suspekt minst sagt, men är en symbol för det offer som Jesus gjorde för oss på korset. Han dog helt oförtjänt för oss alla. För dig, det är otroligt. Och för mig, det är otroligt. Så jag får leva jämt, övertygad om att han finns för mig och tar hand om mig. I hans nåd, säger man ibland. Oförtjänt. Jag har inte gjort något eller kan göra något för att förtjäna det. Det är nåd. Jag har fått det som gåva. Skölden då är lite mer konkret, men också någonting som i alla fall inte jag kan relatera till idag. Det var ju någonting som man liksom bar framför sig i strid. Man fann skydd bakom den och hukade sig bakom den. Även där striden var som hetast kunde man finna skydd. Det var också det som var närmast kroppen, det sista som skyddade dig från attacker. Och om man gick ihop många tillsammans, då kunde man bygga ett ogenomträngligt försvar bakom och under sköldarna. Det står faktiskt om sköldar på rätt många ställen i Bibeln, men oftast är det beskrivningar av arméer eller tronrum. Men det finns också exempel på som beskriver det här skyddet som Gud ger. Skyddet från det som vill skada oss. Här är två exempel från Psaltaren, psalm 28. Herren är min styrka, min sköld. På honom förtröstar jag. Jag fick hjälp och mitt hjärta jublar. Hela min varelse tackar honom. Eller från psalm 13. Herre, min klippa, min borg och min räddare. Min Gud, berget som är min tillflykt. Min sköld och mitt starka värn, min fristad. Vad är det vi behöver skydd från idag då? Ja, i Sverige är det där en fråga som inte är så lätt att svara på. För de flesta av oss har det rätt bra. Och det finns ett socialt skyddsnät i samhället som tar hand om oss. Oftast. Så vad för sköld behövs idag då? Vad kan Jesus ge mig som jag inte kan få någon annanstans? Ja, när allt ställs på ända eller förändras samtidigt, vad finns då? I våras fick vi se hur vi blev påtvingade isolering och distansering i ett samhälle där ensamheten redan från början är ett av våra stora problem. Jag vet inte om du är som jag, men att plötsligt förlora nästan alla dagliga kontakter med vänner och kollegor gjorde mig väldigt nedslagen och nästan deprimerad. Vem finns då att tillgå när jag inte får träffa någon? Vad finns då kvar? Här kan jag bara tala av egen erfarenhet och säga att den där skölden, den har varit mitt sista och starkaste hopp. Några få gånger i mitt liv när allt har rämnat och jag inte haft någonting annat kvar, då har skölden funnits där. Jesus har funnits där. Utan att tänka har jag vid det tillfällena bara ropat Jesus om igen eller sagt Gud, hjälp mig nu. Och då har hans närhet också varit som mest påtaglig. Den där skölden eller skyddet runt om mig har funnits där. Och jag har funnit omsorg och närhet. Gud fanns där.
Om du någon gång hamnar i en sån situation, vänd dig till Gud. Göm dig bakom hans sköld. Ta del av hans kärlek som han ger till alla, oförtjänt. Det kommer att hålla. Gud kommer att finnas där. Tack så mycket för att du har lyssnat och tittat på den här andakten från Vasakåren idag.
Vi vill också tacka dig som har gett till våra postgiro eller swishnummer som du ser här nedanför. Och så vill jag önska dig Guds rika välsignelse och hans beskydd i den tid som är just nu. Att du kan finna skydd och nåd och trygghet bakom hans sköld. Gud välsigne dig.